Hur giftiga är fågelspindlar? De flesta fågelspindlarna har ett gift som är relativt ofarligt för människor. Giftet är vanligtvis inte farligare än ett getingstick. Symptomen efter att du har blivit biten kan vara att du får lokal smärta där spindeln har bitit dig. Men det kan även leda till huvudvärk, illamående och muskelkramper. Du bör notera att reaktionen kan variera beroende på hur känslig du är mot spindelns gift. Vill du lära dig någonting mer om fågelspindlar? Skriv då din fråga i kommentarerna och tryck på följ för att lära dig mer.